Deswegen. Snälla Jakob, jag måste bli klar med det här. Det här är... Hon lämnade allt för att läka andra människor i sin sorg. Hörru. Lyssna. Förlåt, jag är ledsen. Jag kan inte hjälpa dig. Jag vet. Men hörru, ska vi stanna hemma? Va? Nej, verkligen inte. Klart du ska gå. Jag har bara ingen lust. Säker? Ja, det är verkligen. Kom igen nu. Om du hänger med så fixar jag jättefin frukost imorgon. Så du kan skriva hela dagen. Ja, men det kan du väl göra i alla fall, eller hur? Eller hade du testat den bort en natt? Så, okej. Gå nu. Säkert. Jag klarar mig jättebra. Mm. Ha en jättebra kväll. Säkert. Jag är ledsen att jag inte följer med. Mm, okej. Vad har det varit? Va? Vad har det varit? Du vet vad det har varit. Vilken middag håller på till klockan 2 på natten? En middag med massa människor som umgås och har kul. Du vet, kul. Dricker vin. Du skulle behöva det. Livet är inte bara böcker. Hur mycket har du druckit? Lägg av. Kan jag lyssna bort åt henne då? Du vill ju ändå inte kyssas när jag druckit. Nej, det får du aldrig bort åt henne. Mm. Ge mig en anledning.
Vad ser du med egentligen? Du vet vad jag ser hos dig. Pappan till mina barn. Jag måste släppa den här nu. Mina böcker säljer inte. Jag är dessutom för gammal för sånt här. Se. Nu? Ja. Nu. Är ni med?